Okay, uppgift 1106. Det här är multiplikation av negativa tal. Vi börjar med A. Jag ser här att 4 multiplicerar med negativ 3. När man pratar om negativa tal så pratar man att om det finns två olika. Den här 4 här, egentligen det finns 4 är positiv där. Egentligen. Så om jag har ett positivt och en negativ hela tiden, resultatet blir en negativ. Så har man negativ 12. Men här är det en negativ och en till negativ där. Så har man två negativ. Då har man resultat positiv, men skriver positiv egentligen. Eller, det alla förstår att det är positiv vi pratar om när vi skriver ingenting. Och sen vi har C. Vi har en negativ och en positiv. Det här är positiv. Så det är 42. Men däremot det är negativ. Därför det finns en negativ, en positiv. Det sexan är positiv. I D. Vi har två negativa. Så har vi 12. Och det är positiv. Man behöver inte skriva någonting till det.